Och välkomna till en ny video, herregud! Alltså jag har inte spelat in någonting på typ över ett år tror jag. Alltså jag vet inte ens, jag har ingen aning. Jag vet att min förra video hette typ I'm back, jag kommer tillbaka, nu ska jag starta igen. Men så blev det ju inte. Men det har hänt jävligt mycket grejer sen jag gjorde en video, det kan jag ju säga. Alltså jag... har halverat min size. Jag jobbar numera som showartist över somrarna, så att jag har varit i Teneriffa hela sommaren för de som inte följer mig på Instagram och vet det. Och tillsammans ska jag till Turkiet och jobba, och alltså det är så mycket liksom som händer hela tiden. Men alltså någonting som ni gillade när jag var aktiv här på YouTube, det var när jag gjorde hårfärgningsvideos. Alltså ni bad om att jag typ skulle färga håret oftare för att ni gillade mina videos. Och idag har jag bestämt mig att jag ska färga mitt hår. Och därför så tänkte jag att varför inte bara filma det här, se om det ens blir bra, lägga upp och bara ha det så jävla kul. Alltså jag saknar ju verkligen det här, men jag vet inte riktigt om det är min grej längre, men det är väl kul att bara få göra någonting, speciellt när man ska färga håret, för då är det ändå kul att dokumentera. Just nu så har jag bara mitt egna hår, du ser ju, det är typ hit. Jag har inget löshår, ingenting, och min undercut är så här lång. Alltså den är så lång. Den var ju liksom rakad tidigare inför operationen. För de som inte vet så heter min video typ min sjukdom. Och idag så tänkte jag... faktiskt upp. Alltså jag har ju min typ naturliga hårfärg just nu. Det är kanske lite diff liksom. Men det här är min... alltså jag är så här mörk naturligt. Och jag vet inte hur det här ska bli. Men jag gillar verkligen att vara så här mörk. Men... man vill alltid ha en förändring. Så, nu har jag köpt... jag har en svart. Eller den heter frostig mörkbrun. Bara för att inte få den här extremt hårda kanten. Frostig mörkbrun. Sen har vi en. Vi har två. Och vi har tre blekningar. Jag vet inte hur många jag kommer behöva. Därför köpte jag tre. Kan vara bra. Då kostar det 42 kronor på... ja, sen så har vi också då ett silverschampo. Jag vet inte hur bra det här är, men det gör nog det ska i alla fall. Typ 30 kronor på Willys. Den här köpte jag för 50 kronor på Willys. För er som vill veta. För jag kommer, jag kan det här. Ja. Sen då så har vi färgen till längderna. Bam! Den ser ut så här och den heter Metallic Silver. Sen vet man ju inte hur det blir. Den kanske blir... grön, det vet man ju aldrig. Men jag tänker att vi bleker det först och sen ser om jag vill lägga på den där nu eller om man väntar. Okej, men jag har en helt ny tröja på mig, så jag tänker att vi börjar med att bara byta om till någonting som jag kan förstöra, eller som det inte gör något om jag får färg på. Okej, en! Ska vi se om jag kommer ihåg det här. En, två, tre! Så! Jag tog min nana Batman, tröja. Och jag har inga byxor på mig, så det är säkert bra. Men så här ser det ut, det vi ska jobba med. Jag har väldigt mycket hår. Och jag vet verkligen inte hur vi ska göra det här. Alltså, hur har jag tänkt? Är frågan. Har jag tänkt? Är det en ännu bättre fråga? Nej, svaret på det. Okej, men... vi ska ju börja med att bleka. Och det här, alltså Mood, det var ju mina absoluta favoriter när jag höll på med det här. Och... failade tänkte jag säga, men höll på att fixa med mitt hår. Oj, det var en anti-yellow. Här var det lite pulver. Här var det en sån. En sån, gud. Så inte så här mycket skit var det inte när jag köpte de här. Då var det bara en liten bytta. Och så var det en developer och så var det ett pulver. Men ja, jag tänker i alla fall att jag inte ska använda flaskan, utan jag tänker att vi kör i bytta. Så jag ska hämta en bytta och så ska vi ha i lite kokosolja i håret, för att jag känner att vi försöker vara så skonsamma som möjligt. Och i alla fall första
Så får vi se hur mycket det tar, typ. Gud, jag har typ redan ångrat mig. För mitt hår är så jävla fräscht just nu. Och det är så friskt. Och det är så... Ah, ja. Ingen minns en fegis. Nu kör vi. Okej, vi flyttade oss in i badrummet istället. Så att det är lite sämre ljus. Det är lite sämre ljud. Det ekar så jävligt. Okej, men vad ska vi börja med då? Jo, vi börjar med kokosolja. Och det här är något som jag alltid har hemma. För jag är ju vegan nu för tiden, så jag använder kokosolja till allt. Ja, det här gick bra. Jag kanske ska värma den här lite. Ja, jag kommer. Så då, nu kör vi. Kokosolja. Det här är ju ett helvete att få ur sen också. The flott nacke is done. Vi ställer bort den här kanske. Okej, då ska vi ta och blanda den här skiten. Jag har en byttis från Glitter. För sånt tycker jag är värt att köta på mig. Vi har en liten developing cream. Om man ens får ut allt. Blonderingskräm. Så, slut. Och så ska vi med blonderingspulvret. Har bara en hårsax. Och så tar vi väl och shakar upp det här. Okej, nu har jag ingen plan. Men det här är klart. Och så har jag mina egna handskar. Från Clas Ohlson. Köper alltid så här 50 pack, de är bra. De här är mycket tjockare liksom. Och som ni vet har jag jävligt stora händer. Så jag kan ju aldrig ha de här handskarna som kommer med i hårfärgningsförpackningen. Okej. Jag tror att vi delar upp. Och så liksom smackar jag på med borsten och sen så ska jag kamma det så att det blir typ lite slingad effekt. Men inte ha i botten. Jag tror att det kommer bli som jag hoppas. Men jag tycker bara vi sätter igång, så jag tänker att jag snabbspolar det här. Men att ni får se vad som händer. Så wish me luck! Så jag fick ta lite plastfolie. Mycket fint. Jag tänker att vi väntar typ en timme. Så sköljer jag ur det här och så får vi se vad vi har för utgångspunkt. Oh my goodness. Alltså jag har redan ångrat mig. Varför tänker jag alltid så? Ja. Ses om en timme. Okej. Jag tror att det här får vara bra för första blekningen. Kolla. Det har ju släppt helt sjukt mycket färg. Så jag tänker att det här får liksom vara första. För då har jag ändå två till som man kan fixa sen. Men att det här får vara liksom... Jag var ju faktiskt blekt innan jag färgade det mörkt. Så att jag vet inte om jag vågar dra så mycket mer på första liksom. Okej. Jag sköljer ur det här. Kastar i ytterligare en sväng. Och så ser vi hur det ser ut efter andra. Håret är ju uppenbarligen jätteblött. Men alltså... Wow!
vad mycket det var som släppte. Jag trodde faktiskt inte att det skulle bli så här pass. Liksom på första. Ja, det här kan bara bli bättre. Okej, är ni redo för slutresultatet? 3, 2, 1. Ser ni? Alltså det är så jämnt och så jäkla ljust. Alltså det är ju typ grått. Nej. Så här blev det efter 3 blekningar. Och lite silverinpackning på det. Det ser ut som katastrof. Ska vi se om jag kan få ett bättre ljus. Sådär. Men mitt hår var nästan svartfärgat innan. Och det var rött under. Ja. Visst är jag fin. Men nu så har jag fått hem. Ska vi se. Fudge shampoo. Och balsam. Som är mammas. Som jag ska bara testa. Och så har jag köpt en. Natural Easy Cool Tones. En. Ja, men som ska neutralisera. Lite i alla fall. Och sen så ska vi såklart lägga på. Lägga på bottenfärgen. För alltså botten har jag gjort någonting åt. Så den är ju bara. Det är ju bara fläckigt liksom. Men det var ju så jag hade tänkt. Så för att. Alltså jag vet ju att det kommer ju ta tid innan jag ens kan få det grått. Köpte ju mest färgen för att jag skulle fortsätta och få det grått. Och inte ge upp efter ett tag. Men så jag ska lägga i. Jag tänker att jag kör fudge shampoo först. I typ 20 minuter. Och sen tar jag den här. Och sen så kör jag fudge balsam efteråt. Det får nog bli så. Så hoppas vi att det inte är fullt lika orange efteråt, tänker jag. För då kan jag lägga på den svarta root-färgen. Alltså utväxtfärgen. Bottenfärgen efter shampoot. Så att jag lägger båda färgerna samtidigt. Förstår ni vad jag tänker? Men jag tror det kommer bli bra. Det kommer inte se ut så här i alla fall. Så att jag tar och tvättar håret med silvershampoo. Okej. Nu har jag haft i silvershampoot. Så det är klart. Och här har vi svart färg till botten. Det var alltså en Natural Easy 583. Frostig mörk brun. Ja just det, jag tog det för svart. Det blir så en jävla hård kant. Men det hör till deras cool tones. Och sen, den andra ser ut så här. Alltså, exakt samma. Det är också Natural Easy 533 Nordisk Ask Blond Cool Tones. Okej. Och så tänkte jag tanken, hur ska jag veta vilka som är vilken? Men ja, antingen den som blir svart är väl svart. Men shake, shake. Ja, jag har bara topp på mig. Look at my muscles. Så, okej. Då ska vi se. Ja. Det roliga är ju att mamma trodde att silverschampot inte skulle göra någonting alls. Men det har det absolut gjort. Alltså det tog ju inte bort det orangea. Men det tonade absolut ner. Alltså mina toppar är jätteljusa. Frågan är bara hur fan jag ska börja. För jag tror att. Jag tror nämligen att det är lättast att börja med att lägga hela bottenfärgen. Och sen liksom gnugga in längderna. Vad tror ni? Jag tror det. Så får man liksom bara försöka dela upp, lägga i botten. Och så hela liksom. Och sen ta slinga för slinga och arbeta in färgen upp till kanten. Ja men jag tror det här blir bra. Jag måste bara hämta en till spegel. Alltså men va? Kolla vad bra. Jag hämtade min stora spegel och satte den här. Jag tänker liksom att annars så blir det jävligt svårt för mig att se bak. Men jag kanske måste. Så. Åh, men gud vad bra. Ja men det här ska jag nog klara. Okej, vi kör. Okej, ingen återvändo. Jag tror jag har fått i hela botten. Så nu tar vi och byter handskar. Jag stängde av kameran där ett tag för att alltså, det tog så en jävla lång tid. Alltså jag skojar inte. Jag
Jag vet inte hur fan jag ska lyckas dela av mitt hår, men för det är väl inte pilla i bottenfärgen, för då får jag ju det på handskarna. Nej, jag tror jag bara fully basar. Hej ho, let's go. Ingen minns en fix. Ska vi säga då? 40 minuter. Alltså då har ju grundfärgen suttit aslänge, men svart kan ju inte bli annat än svart liksom. Okej då, den heter mörkbrun. Men you get what I fucking mean. Vi ses om 40 minuter. Visst har jag en söt bild? Älskar den. Så tar vi sköljer ur och lägger i. Då ska jag i silverbalsamet. Och så får se om jag filmar mer idag eller om jag filmar imorgon liksom när det är klart. Okej. Är ni redo för första liksom slutresultatet? För att nu kommer det, okej? Okay? Och en, och två, och tre, och bada! Så här blev det alltså efter 3 blekningar, en blond, eller en askblond färg plus silverschampo. Och så har jag ju såklart lagt i bottenfärg också. Alltså jag är jättenöjd för att vara liksom första stadiet. Alltså härifrån kan det ju bara bli liksom mer åt det hållet jag vill. Alltså jag visste, som jag sa tidigare, jag visste ju att jag inte skulle få liksom det här gråa direkt. Utan det här är ju en process. Jag köpte den här mest för att jag inte ska ge upp liksom. För att har jag väl köpt den så kan jag ju inte bara ge upp, nu har jag den. Så att jag ska vänta ett tag för mina toppar blev lite stringy liksom. Inte när det är torrt dock. När det är torrt är det jättebra, men när det är blött så blir det lite gummiaktigt. Men jag ska vänta kanske 2-3 veckor eller så. Så ska jag bleka igen då, men då tror jag köper vad heter den nu då? Coloristas blekning. För den som heter typ balayage har en kam med. För då så tänker jag att man ska kunna slinga liksom allt det ljusa några gånger. Att det kanske blir ett bättre resultat. Ja, från utgångspunkten liksom. Men jag tycker att jag fick till en sjukt bra färg. Jag fick bort det där orangea. Nu är det ju liksom en askig färg. Och tänk på att mitt hår var riktigt färgat innan. Alltså jag har ju färgat det. Det var ju riktigt rött 2016. 2017. 2017 var det riktigt, riktigt rött. Röd, rött. Med både röd och lila och allt liksom sånt hårt i. Och sen så färgade jag det mörkt uppe på det. Och sen har jag blekt upp på det. Och sen liksom mörkt igen, nästan riktigt svart liksom efter det. Så att nu har jag ju blekt på väldigt färgat mörkt hår. Så att det här tycker jag är ett sjukt bra resultat för att bara ha blekt 3 gånger med både kokosolja och balsam i blekningen liksom. Så det här får väl bli del 1 liksom. Jag får döpa den till min från svart till ljus resa. Ska jag visa min outfit by the way? Jag är så nöjd. Visst är den söt? Jag gillar att ha skärp utanpå tajta klänningar. Okej, okay, men jag hoppas verkligen att ni är nöjda med den här videon. Och så om det är så att ni faktiskt vill se mer av mig nu framöver, så kommentera och gilla och prenumerera, så får ni ha det så jävla pissbra. Så hörs vi. Puss, hej!